Vill ni ha mer? Vill ni ha mer? Look at all the people here tonight! Ni är grymmare, vet ni? Men ni vet ju, det är med ett band här på scenen. Vi gillar ju när ni skriker. Nu är jag väldigt lugn när jag säger det. Men egentligen är ju inte det. Inombords är ju helt galen. Scream! Skogsröjet! Så ja, det är så jag är här inne. Vill jag ha skrik? Så vill jag ha. Jag måste ju tänka på... Maggot! Rapion! Jason! Look at all the people here tonight!
Känner ni precis som vi känner att vi har något på gång här nu? Det är nästan så att, du vet, man träffar den bruden första gången. Vad fan, nu är det fan på gång alltså. Vi har något på gång. Det blir ju aldrig något, va? Nej, precis. Det jobbiga, du vet, vi har ändå försökt med Skogsröjt i 8 år. Ja, just. Näskip, när fan ska vi bli ihop? Ja, vi tyckte vad fan. Det är skit, så vi går och repar istället. Vi gör det idag, va? Idag! Idag blir vi ihop, eller hur? Idag blir vi ett, eller hur? Celebrate!